Hej, nu tänkte jag testa en gammal klassiker. Tutti frutti påsen. Den här är så klassisk så det går ju inte. Jag tror att det här och Ahlgrens bilar är det klassiska som finns i Sverige. Jag vet inte, men det känns som väldigt, väldigt många går och köper Tutti frutti eller Ahlgrens bilar. Det är Fatser som gör de här. Nu hittar jag inte det, men jag tänkte om det stod om den gjorde i Finland, men det tror jag eftersom det finns flaggor där uppe. Jag tar smaka så här. Jag kan tycka att den här påsen är väldigt bra. Jag tycker den är fin när det är orange. Men det är inte ofta jag går och köper Tutti Frutti. Alltså så. Ska jag köpa godis så köper jag nog just nu. Jag har varit inne i en period. Jag har köpt 80 grams påsar. Och tagit på helger. Just för att jag får inte i mig så mycket. Den här är på 180. 180 gram. Det är lite för mycket för mig. Det blir lite för mycket socker. Därför tycker jag 80 grams påsarna är ganska lagom. För då mår jag inte lika dåligt. Och sen så kan man liksom köpa 3 stycken påsar för 20 spänn eller någonting. Och en sån här tutti frutti påse, lagens bilpåse, kostar de i alla fall kanske 20 spänn. Och då köper jag hellre 3 stycken 80 grams påsar för 20 kronor. Visst, det är mycket mindre godis. Men det är mycket bättre för mig. Och då kan jag ta liksom en eller två påsar och sen är det bra liksom. För annars vet jag att jag mår jättedåligt om jag får i mig för mycket socker liksom. Och då ligger jag bara en halv dag dagen efter för att jag mår skit rent ut sagt. Oftast. Så jag hoppas att ni tyckte om det här klippet även om det varit lite annorlunda. Men jag kände ändå att jag ville testa en vanlig klassisk godispåse så liksom. Men tumma gärna upp det här klippet och skriv jättegärna i kommentarsfältet när ni åt senast Tutti Frutti-godiset. Det finns, jag tror, jag vet inte, men det fanns det i alla fall i våras somras. Tutti Frutti-glassen, jag vet inte om den finns kvar än. Alltså det var isglass. Och den smakade exakt som Tutti Frutti-påsen. Den var jättegod kan jag säga. Så kolla gärna då. Ha det bra, hej då!